äntligen tåget. Men det tog jättelång tid. Jag hänger i taket och just nu känner jag att jag håller på att spy nästan. Fast att jag inte ens har druckit. Men jag har som vanligt ätit godis. Och ser råttan. Och man kan också ligga så här i en tågkupé. Det är bra. Point of flex. Ja, när man har varit stygg, som nu Mass har varit, då får man sitta här i skamvrån. Och det är inte så att det är någon vanlig liten skamvrå inte. Nej, den sitter fast med endast 2 skruvar. Och det är lång väg ner. Så här rädd blir man, men det får man stå sitt kast när man har varit så dum som du. Man kan också utöva yoga, ashtanga yoga. Viktigt då att tänka på din yogi-togi andning. Mycket bra. Ja, och här nere har vi då lite lyxfaciliteter skulle man kunna säga. Det är alltså vårt badrum med handfat här, mycket exklusiv spegel ser vi här också. Och så ser vi här ett litet lyx, ser man här, glas och lite Lapplandia champagne. Och här har vi också en dusch faktiskt här på väggen. Mycket fint. This is magic. 1, 2, 3. Magic. Ja, här ser vi också hur man kan ligga i mörkret. Och det är ganska trevligt. Och därmed har vi demonstrerat att man kan släcka lampan också. Nu kanske ni trodde att det var slut. Att det inte fanns fler grejer man kan göra i denna kupé. Men vi har även en fitnessanläggning som Mass ska demonstrera. Mycket bra push-ups. Och man blir jättestark här. Jättestark. Kan du kavla upp så man får se här Mass hur stark man blir när man tränar här. Ja, det är bra. Nu ska vi se. Oj. Nu tjejer vet ni. Oj. Så stark blir man. Här finns det också en knapp som det står press på. Så jag tänkte kolla om det funkar. Nu kanske ni tror att att det bara är jag som är här i kupén. Men det är så att Mass has been a little bit naughty again. So we put him under the bed. Shame on you. Och här i kupén finns det också möjlighet till en stripshow.